Först och främst, vi får en ny medarbetare i kassorna. Så, Therese, jag tänkte att du kunde introducera henne? Varför ska hon göra det? Det vill jag som arbetsledare Pontus. Jo men Therese är ju den av oss som har jobbat här längst. Nej, det är Anki. som har jobbat här längst. Nej, Anki har varit här längst. men har inte jobbat så mycket. Och ingen behöver introducera nån ny kassörska. Herregud, man skaffar inte en ny gitarrist när man redan har Jimi Hendrix. Fast det behövs avlastning i kassorna. Och gärna någon som inte skrämmer bort kunderna. Avlastning? Varför gäller det bara mig? Kan vi inte er avlasta dig istället? Hej. Ja, hej. Maja heter jag. Oj då. Det var inte lite smink du var på dig. Då? Det är en mataffär, Nej, inte kabaré.